jag och jobbar på ABF Gästrikebygden här inne. Jätteroligt att ni vill följa med mig på den här bildningsresan som jag kommer att göra. Idag kommer jag att besöka Brunnsvik folkhögskola. Och där kommer jag att träffa Sara som är rektor. Så ni får hänga på! Så häng med! Ja, verkligen en passande skylt under dessa tider. Ja, men tack! Eller hur? Ja, det är bra. Ja, nej men hej Sara! Hej! Hej, vad kul att du kunde ta emot mig idag. Och verkligen roligt att få börja den här resan här hos er. Ja, jättekul. Ja, jag tänkte att du ska få börja och berätta lite om vem du är. Mm. Jag heter Sara Jakobsson och jag jobbar som biträdande rektor på Brunnsviks folkhögskola. Jag har ju tidigare jobbat inom ABF som är ju en av de som driver skolan. Mm. Så att jag jobbar länge inom folkbildning och jobbat några år nu här på Brunnsviks folkhögskola. Vad bra, vad kul! Mm. Ja. Men hur Brunnsvik, kan du berätta lite om Brunnsvik folkhögskola? Ja, absolut. Ja, men Brunnsviks folkhögskola är ju en av drygt 150 folkhögskolor i Sverige. Och det är faktiskt den äldsta rörelsedrivna folkhögskolan som finns i Sverige. Som startade i början av 1900-talet i Dalarna. Så det är en jättegammal folkhögskola. Vars huvudman är ABF, alltså studieförbundet, Arbetarnas bildningsförbund. Mm. En väldigt gammal anrik folkhögskola helt enkelt. Och det här med rörelsedriven folkhögskola, det handlar om att det är en organisation som står bakom och driver den här skolan. Det finns ganska många sådana skolor i Sverige och Brunnsvik är en av dem. Mm. Sen har vi verksamhet i Gävle och den är inte så gammal. Den har bara funnits i ungefär 3,5 år. Mm. Så här är vi relativt nya. Mm. Okej. Okay. Vart sa du att ni mer fanns? Är det i Brunnsvik? Ja men precis. Alltså Brunnsvik är en liten ort som ligger utanför Ludvika i Dalarna. Mm. Och det var där allting började där på början av 1900-talet. Och nu har vi återigen en verksamhet där. Men den stora delen, den ligger i Borlänge. Okay. Så huvudskolan kan man säga ligger i Borlänge. Och sen är det filialer i Ludvika och i Gävle. Ja, ja. Okej. Okay. Kul. Men vad kan man studera här? Ja men någonting? Precis. Det som är den stora delen egentligen på alla folkhögskolor runt om i Sverige som alla har, det är det som kallas för allmän kurs. Mm. Och allmän kurs, det handlar ju om att läsa in gymnasie eller högstadiet om man inte är klar med det. Så att man kanske kan få jobb lättare eller gå vidare till högre studier. Så allmän kurs, det finns på alla våra filialer. Och det är faktiskt så att allmän kurs finns på alla folkhögskolor i hela Sverige. För det måste finnas. Det är liksom en grundläggande sak som finns på alla folkhögskolor. Mm. Så det är den stora delen. Sen har vi någonting som heter SMF-kurser som vi gör tillsammans med Arbetsförmedlingen. Och det står för studiemotiverande folkhögskolekurs. Det är kortare kurser i 13 veckor där man jobbar med studiemotivation. Och man vill ta reda på vad vill jag egentligen och vart är jag på väg. Mm. Är studier är detta för mig och vilken typ av studier? Eller ska jag jobba? Vad ska jag liksom ta tag i? Vad ska bli mitt nästa steg? Och också komma ut liksom, hemifrån, kanske man har varit länge och ta tag i någonting och känna att ja, men nu jobba med sin motivation. Och sen har vi då yrkesutbildningar och då är det lite olika. I Gävle till exempel har vi en yrkesutbildning som heter humanistisk socialpedagog som är en 2-årig eftergymnasial yrkesutbildning. Mm. Sen i Borlänge så finns det massa andra olika utbildningar. Musikdelen är väldigt stor där till exempel. Så det skiljer sig från beroende på vilken folkhögskola på Brunnsvik som precis. Man går. Mm. Så i Gävle är det de tre utbildningarna vi har här. Allmän kurs,
SMF studiemotiverande kurser och den här humanistisk socialpedagog. Intressant. Mm. Hur byts de ut, eller är det alltid de som är liksom bas, eller de, det utbudet som finns, eller brukar det ibland bytas ut efter behov, eller hur? Ja, men just det här med allmän kurs, den är så grundläggande. Ja. Så den finns ju och kommer alltid finnas. Det är liksom ja, men en stor del av uppdraget som folkhögskolorna har. Ja, de här precis. Studiemotiverande kurserna, de kommer vi att bedriva så länge ja, Arbetsförmedlingen och staten ger oss uppdraget att jobba med den målgruppen som behöver bli mer motiverade. De särskilda kurserna är väl mer de som kanske förändras lite utifrån det, vad vi ser att det finns för intresse att plugga till. Liksom. Mm. Nu har vi haft den här socialpedagogutbildningen i några år och musikdelen som är jättestor i Borlänge, den bara växer och blir större och större. Mm. Så vi kommer inte göra liksom någon hel omvändning sådär just nu. Men absolut, det är också en del av vem som driver skolan. Man hittar lite kanske vad är vår profil och vad vill vi rikta in oss på när det gäller de här särskilda kurserna. Ja. Man också bedriver också ganska mycket korta kurser på folkhögskolor och det gör vi jättemycket i Ludvika. Okay. Där vi har till exempel folkbildningslinjen som är en ettårig distansutbildning, men också korta kurser som fackliga kurser. Det kan vara kurser som är 2 veckor långa. Mm. Vi har någon odlingskurs nu till exempel som är på gång och sådär. Så där kanske man tittar mer på så här, vad vill vi profilera oss nu och inom vilket område vill vi göra mer. Intressant, vad kul. Ja. Men jag har en liten fråga. Så vad är skillnaden mellan folkhögskola och högskola? Men folkhögskolan, man behöver inte bara jämföra med högskolan utan annan vuxenutbildning kan man ju säga. Så är det ett komplement till annan vuxenutbildning. Och jag berättade ju att man dels kan läsa in gymnasiet. Och då är det liksom gymnasienivå vi jobbar på. Mm. Men med vuxna människor. Mm. Och det kan man även göra på komvux till exempel. Så om man börjar med att jämföra till exempel folkhögskola med komvux när det gäller allmän kurs. Ja. Då är det ett sätt att läsa in för att kunna läsa till högre studier. Och det har ju kommunerna till exempel ett krav på att göra genom sin vuxenutbildning som är komvux. Mm. Men det passar ju inte alla. Nej. Det är ju så att man vill ju plugga på lite olika sätt. Mm. Så folkhögskolan är ett komplement till den typen av vuxenutbildning där man vill kanske läsa in gymnasiet eller andra ämnen men man vill studera på ett annat sätt. Och den största skillnaden då skulle jag säga att folkhögskolan bygger väldigt mycket på att du är på plats. Att du är på plats och att du jobbar ganska mycket i grupp. Men närvaron är liksom genomsyrar hela din utbildning på folkhögskola. För det är också det som gör att vi kan jobba med speciell pedagogik som bygger väldigt mycket på deltagande, som bygger väldigt mycket på samtal. Det är liksom väldigt mycket i fokus. Medan kanske på om du läser in gymnasiet på komvux så kan du sitta hemma och plugga ditt ämne, gå och göra en tenta och tenta av den kursen. Och så är du klar och så går du vidare till nästa. Så funkar inte folkhögskola utan det är uppbyggt på ett annat sätt. Så här är man liksom aktivt med och har liksom, är man i stora grupper då, i klasserna eller hur? Alltså... Ja, men det är också en sak som är unik med folkhögskola, att det är mindre klasser. Vi har ungefär 16-18 stycken i varje klass här. Och sen också om man tänker skolformen, vi har 50 stycken som går på allmän kurs i Gävle och på komvux så går det ungefär 3000. Så det är otroligt stor skillnad på vilken typ av studiemiljö man är i också. Ja. Men så det är ganska, det är stora skillnader. Mm. Och komvux är jättebra för den som vill läsa på det sättet. Och folkhögskola är på ett helt annat sätt. Jag brukar säga att det är ungefär som att gå till jobbet. Mm. Om du jobbar här så går du måndag till fredag hela dagarna så går du till ditt jobb. Ja. Och just nu är det att gå i skolan. Och då är man här på jobbet och det är här man jobbar. Och vi försöker göra att man i största möjligaste mån ska göra sina studier på plats. Mm. Sen ibland måste man ju ta hem saker för att man kanske inte hann med eller man var sjuk och så vidare. Ja. Men det bygger verkligen på att du deltar när du är här. Gud vad bra. Men hur är det, jag tänker så här, när man, för du sa att det här är ungefär lite som ett alternativ till komvux. Beroende på hur man är som person och hur man vill studera. Mm. Men kan man komma in, kan man söka till högskola efter man har gått på folkhögskola? Eller hur är det liksom... Ja, men funkar det? De eftergymnasiala kurserna vi har, de är ju, där behöver man ha gymnasiet färdigt för att kunna söka, som den här socialpedagog till exempel. Mm. Men om du går på folkhögskola för att läsa in då, ditt gymnasium och du klarar det liksom, du når i mål med dina studier, då kan du söka vidare på det intyg man får från oss sen om du vill plugga vidare på högskola eller universitet. Okay. Men det ser lite olika ut.
För du får till exempel inte betyg på samma sätt som du får i specifika ämnen och kurser som man får på komvux eller gymnasiet. Mm. Utan du får ett samlat dokument här där du har, dels är det ifyllt att du har uppfyllt att du har varit på plats. Alltså att närvaron är ifylld och det kallas för omfattningskrav. Mm. Dels så har du liksom klarat de ämnena som vi läser här. Och då har du liksom en bock. Du har inte ett betyg i varje ämne utan det är, du har klarat det. Du har klarat. Mm. Och sen så får man ett samlat studieomdöme. Och det är en siffra. Och det är ett omdöme som då sätts i allt sammantaget. Hela din tid på folkhögskolan. Mm. Och det är den siffran sen som du söker vidare med. Okay. Som du liksom egentligen då konkurrerar. Ja, för det finns ju, man kan ju göra högskoleprovet, tänker jag. Mm. Då kommer man ju in på den kvoten. Mm. Sen är det ju gymnasiebetygen. Mm. Och sen finns det alltså folkhögskole. Ja, eller så här, folkhögskolekvoten, det är en del av gymnasiekvoten. Ja, så är det. Så det finns ju tre urvalsgrupper. Mm. Och då är högskoleprovet en, precis som du säger. Och det uppmanar ju vi alla som har fullständiga studier att göra också. För då prövas man ju fler grupper. Mm. Så det är en. Och sen finns det en särskild urvalsgrupp om du har särskilda skäl. Mm. Men den allra största urvalsgruppen, det är ju då gymnasiet. Och i gymnasieurvalsgruppen, där ingår både komvux, gymnasiet och folkhögskolan. Mm. I samma urvalsgrupp. Men folkhögskolan är ju då en mindre del. Eftersom det är färre som pluggar på folkhögskola så blir ju den delen av urvalsgruppen mindre. Okej. Okay. Hänger du med? Ja, jag förstår. Och sen gymnasiedelen är ju störst såklart. För det är allra flest som läser på gymnasiet. Ja. Och så komvux är liksom lite större för det finns ju väldigt mycket komvuxplatser. Så vi är i samma urvalsgrupp men en liten del i den urvalsgruppen. Det här är lite krångligt. Ja, det är det faktiskt. Ja. Men man får gärna komma och hälsa på. Kom på ett studiebesök om man är intresserad av hur du vet. Och så kan man berätta mer om själva just det här med urvalet och mina chanser att läsa vidare och sådär. Mm. Mm. Vad bra, tack. Men jag tänker lite på de här tiderna nu. Du nämnde ju att liksom folkhögskolan handlar mycket om att vara på plats. Mm. Och att deltagare också då kan vara i grupper och få liksom ett stöd här av er som, eller av lärarna och så också. Men hur blir det nu? Vi är ju liksom lite under svåra tider. Mm. Hur gör ni med utbildningen? Fryser ni allting nu med tanke på de tider som är nu med oroheter om det här med corona? Mm. Nej, det gör vi inte. Förra veckan, på tisdagen var det väl, då kom ju beslutet att rekommendationen var att alla, ja men egentligen all typ av vuxenutbildning skulle stänga igen och förläggas på distans i den mån det gick. Och det är det vi då har försökt göra. Det är ju en jättesnabb omställning så att vi har ju försökt med de medel vi har snabbt kunna ställa om så att alla som går hos oss fortfarande ska kunna fortsätta sin utbildning men bedriva den hemma då, på distans. Okay. Och hur då? Ja men precis, det är ju en utmaning. Precis som du säger, eftersom vi går ut med och liksom tror på folkhögskolan som unik metod och den bygger på att man är på plats så blir det ju lite speciellt nu. Nu jobbar ju vi jobbar med en utbildningsportal där man startar dagen, man följer sitt schema precis som vanligt. Men man startar dagen, man hälsar sin klass välkommen och man har liksom, ja men, korrespondens på det sättet att jag är här och vad är dagens uppgifter. Ja. Och sen kommunicerar man under dagen med uppgifter och hjälp. Och hon som jobbar till exempel med kursstöd hos oss som finns som extra stöd, för det är många som behöver extra stöd som går här. Mm. Hon har också liksom personlig kontakt och pushar och försöker kolla hur går det för dig idag och daglig kontakt med flera också. Okay. Är det telefonsamtal? Ja, det är både chatt variant. Men också samtal och vissa också individuella träffar. Det är ju också så att alla har kanske inte en dator som funkar hemma så att vi har fått låna ut den varianten till vissa. Och tekniskt så kan det ju liksom haverera ibland så det skapar ju massa problem. Det gör det. Precis. Vi har ju hittills inte liksom startat igång med någon jättestor sån digital portal än. Nej. För att det har ju bara gått 3 dagar helt enkelt. Mm. Men det är ju någonting vi får titta på. Vi vet ju inte hur långdraget det blir. Nej. Vi har sagt till en början nu att vecka 17 liksom, har vi mål att starta igen. Men det beror ju helt och hållet på vad som kommer för direktiv. Ja. Det här kan ju bli hela terminen också. Och då tror jag att vi måste titta på. För det vi förlorar nu är ju samtalen. Alltså gruppsamtalen och samtal kring saker. Man tittar på den filmen hemma. Då vill man ju gärna liksom
prata om det. Diskutera det i grupp. Ja. Så det där kommer vi behöva utveckla. Och lärarna sitter redan nu och tittar på vilka olika varianter kan vi använda. I Borlänge på allmän kurs, där har de börjat använda något som heter Zoom. Mm. Som är en digital utbildningsportal. Där man jobbar med ett digitalt klassrum på så sätt. Och det är möjligt att vi kommer titta på det. Ja. Och då kräver det liksom lite introduktion för att alla deltagare ska få hem programmet. Och man ska ha... Precis. Möjligheten att kunna använda det. Internet hemma, dator och så vidare. Men har någon av era elever liksom tycker att nej, det här funkar inte? Och liksom att det har blivit en total katastrof nu när de måste vara hemma och studera hemifrån? Eller har ni stött på utmaningar liksom att eleverna tycker att det inte är bra eller liksom för er? Och lite inte än, nej, skulle jag säga. Utan, för vi ser ju då vilka som hejar och säger att jag är här varje morgon. Och det är relativt liksom hög närvaro där. Mm. Men det kommer att visa sig om man klarar av att utföra skolarbetet och kommer in med uppgifter och liksom går framåt. Mm. Så det är lite för kort för att säga. Men det vi vet är att det är självklart många som tycker det är jobbigt. Mm. För många är det också en väldigt viktig rutin att man faktiskt har kommit in i att gå till skolan varje dag. Och liksom se det som sitt jobb och det nu är det här. Och också sociala kontakterna. Att man värderar ganska högt att träffa sina klasskompisar. Så det är ju absolut inte en ultimat situation. Hade man velat plugga på distans hade man ju valt det sättet att plugga. Men det är inte någon som har liksom hittills bara sådär försvunnit helt. Nej, gud vad bra. Men jag tänkte på en sak. Hur kommer det sig att ABF driver en folkhögskola idag? Bra fråga. Om du tänker dig, du vet ju såklart att gör en annan värld möjlig till exempel är ju en paroll som ABF har stått för länge och går ut med. Det finns även någonting där man brukar säga att man vill ge mest till de som har fått minst. Mm. Och om man tänker det, att man vill liksom göra saker för de som står lite utanför samhället, till de som kanske inte haft den liksom enklaste vägen. Då blir det också ganska logiskt att driva en folkhögskola som riktar sig dels till de som inte har fått utbildningen på det enklaste sättet. De som kanske inte har motivationen. Eller också inrikta sig på särskilda utbildningar där man jobbar med en målgrupp som till exempel socialpedagogutbildningen, jobbar med människor som har haft olika typer av kriser. Så om man tänker utifrån det där att man vill ge mest till de som har fått minst, då blir det också så här rimligt att varför skulle man inte kunna driva en folkhögskola där vi satsar att fler får utbildning, så att fler får jobb, fler kan vara med i debatten på olika sätt och få liksom ett drägligt liv. Det var ju ändå så det började för länge, länge sedan med ABF, att få fler skulle lära sig läsa och skriva till exempel. Och vad det gäller ABF också, så det är lite olika hur mycket vi samarbetar med ABF för de här olika filialerna vi har. Men som man talar till exempel i Gävle så finns det ju liksom en väldigt stor och stark ABF-avdelning, ABF Gästrikebygden här, där vi försöker jobba mer och mer tillsammans, där liksom Brunsvik kanske ska synas i ABFs verksamhet och tvärtom att ABF ska synas här. Jag vill ju att alla som går på Brunsvik ska känna till ABF och veta och känna till värdegrunden och veta varför man går här, varför man faktiskt har valt att gå på Brunsviks folkhögskola. Lär man sig då under utbildningens gång någonting då? Ja, men vi är väldigt tydliga och pratar om värdegrunden. Ja. Och vi är också tydliga med ABFs verksamhet att den är central i skolan och besöker olika typer av verksamheter. Mm. Vi försöker nyttja varandras lokaler och försöker liksom också samköra saker när det går. Mm. Så att absolut att det ska implementeras lite i varann, de här verksamheterna. Ja, men Brunsvik känns verkligen som en andra chans liksom i livet för människor som... Jag har kanske haft det lite tufft med studier och så. Men ett jättefint exempel, det var ju när vi har en sån här rundtur i ABF lokaler varje gång i början av terminen. Okay. Och då var vi på ABF-expeditionen vid ett tillfälle där en kollega till dig, Lena, stod och berättade om skrattyoga. Och då var det ju några deltagare från Brunsvik som precis hade börjat studera, så nyfikna. Vad var det för någonting liksom? Och då gick de på den där studiecirkeln, träffen där, på någon vecka senare på kvällen. Och det var ju helt fantastiskt, för de har ju aldrig gått en studiecirkel och är ganska
lösa, ja, men ungdomar som inte har varit liksom delaktiga i förening. Mm. Kommer till den här cirkelträffen där det var då medelåldern sjönk med liksom 35 år. Och så var de tillsammans, liksom, några olika generationer och skrattade tillsammans. Och de kom tillbaka hit och bubblade och bara, men gud, kan man göra så här? Och kan man skapa egna studiecirklar och kan man göra det och det? Och det är liksom fantastiskt. Så AVF kan ju liksom stå för den andra delen också. Här går man i skolan och försöker få en formell utbildning. Och sen så kan det öppna sig en annan värld där de också liksom på sin fritid kan organisera sig och skapa massa olika mötesplatser. Jättebra utbyte verkligen. Okej, nej men vad intressant och roligt. Ja. Jag tycker att jag har fått väldigt bra information om Brunnsvik och lärt mig mycket om hur er folkhögskola fungerar. Ja. Så jag hoppas att ni där hemma också har fått lite bra information. Så tack så mycket. Tack Sara. Tack.